I den här videoserien i tre delar kommer jag att gå igenom alla Afrikas länder och hur man kan minnas vad de heter och var de ligger genom att koppla deras former till något som de ser ut som och sedan koppla ihop detta med landets namn. Själva principen förklaras tydligt i videon om Sydamerikas länder. Så om du inte redan har sett den kan du börja med att spana in den. Annars är det bara att luta dig tillbaka, slappna av och häng med på en fantastisk resa över den afrikanska kontinenten. Vi börjar med Afrikas norra kust. Längst österut har vi Egypten, som passande nog ser ut som en pyramid under uppbyggnad. Egypten förknippas ju starkt med pyramider, så vi behöver ingen ytterligare koppling där. Sen har vi Libyen, som ser ut som en liten kille med ryggsäck som står och spanar över pyramidens kant. För att minnas att det är just Libyen kan vi tänka oss att killen har gått ända från den lilla byn där han växte upp för att få se de storslagna pyramiderna. Den lille från byn, Libyen. I toppen av killens ryggsäck har någon stuckit ner någon slags kniv genom ett tunt stycke is. Tunn is ska förstås påminna oss om tunn is igen. Intill Tunisien och Libyen hittar vi sedan en stor sten med en groda på toppen. Grodan har valt just den här specifika stenen för att den är täckt med grodvänliga alger. Alger får oss, precis som i tidigare minneslektioner, att tänka på Algeriet. På nordkusten hittar vi också Marocko som liknar en dammsugare. Tänk dig att dammsugaren har råkat dammsuga upp en maracas som nu ligger och skallrar inuti dens mage. Maracas låter tillräckligt likt Marocko för att vi ska minnas vad vi menar. Nu ger vi oss på den västra delen här. Förutom maracasen håller dammsugaren på att suga i sig en stor hög med sand. Det är Västsahara och det är ju logiskt att den västra delen av en öken består av just sand. Upptonande framför denna västeröken står en tron som den gamla kinesiska ledaren Mao sitter i. Han har en fågel också som sitter uppe på tronen, men det är mest för formens skull. Namnet på landet är Mauretanien. Och för att minnas det räcker det ju att komma ihåg Mao, men om du vill kan du också tänka att fågeln retar honom igen. Så har du hela Mauretan igen. Mauretanien. Mali ser passande nog ut som en stor fjäril, kanske rent av en mal i, där i mitten alltså. Sen kommer vi till Senegal, som jag tycker påminner om en våningssäng med en ganska smal person i underslafen och en ganska tjock person i överslafen. Säng och Senegal låter ju rätt likt. Om du vill kan du tänka dig att sovarna använder en tupp som gal istället för väckarklocka, så får du med den delen också. Senegal. Sedan finns det ett litet land som är helt inneslutet i Senegal-sängen, Gambia. Det ser mest ut som en liten mask som kryper omkring i den undre sängen. Jag tänker mig att en gam som heter Bia har fångat masken och stoppat den i sängen för att spara den där tills den blir riktigt hungrig. Gam, Bia, Gambia. Vi har flera små länder nu längs med kusten här. Låt oss börja med Kap Verde, ögruppen som ligger en bit utanför Senegal-sängens västkust. Kap Verde låter som ett kapat fartyg av stort värde. Och formen av ögruppen är inte helt olik ett skepp. Så tänk dig att det ligger ett skeppsvrak fullt med skatter här ute i havet av stort kapvärde. Kap Verde. Det här långa landet sen är Guinea. Här kan vi använda det faktum att marsvin på engelska heter guinea pig. Guinea ser också rätt mycket ut som ett marsvin. Inklämt mellan Guinea och Senegal ligger Guinea-Bissau. Vi tänker oss att Guinea-marsvinet levererar ett gäng pizzor som de balanserar på nosen. Guinea-pizza
Guinea-Bissau. Marsvinet klättrar också ovanpå ett litet lejons huvud. Det är Sierra Leone. Leone betyder just lejon, så det passar bra. Du kan också tänka att lejonet knappt kan tro att det klättrar omkring ett marsvin på dess huvud. Seriöst, muttrar han. Ser, lejon, Sierra Leone. Och så har vi Liberia som ser ut som en tjej i en amerikansk sovsäck som viftar med någon slags frihetsflagga. För frihet, eller liberty som det heter på engelska. Frihet, liberty, Liberia. Nu har vi bara ett gäng kvar i den här delen. Sen har vi färdats genom hela norra Afrika. Elfenbenskusten blir en elefant. Och elfenben är ju just materialet i elefantbetar. Dessutom låter elfenbenskusten rätt mycket som elefant. På elefantens rygg står en burk som det kommer allahanda fasor ur. Detta är landet Burkina Faso. Burk med fasor, Burkina Faso. Repetera några gånger så sitter den sen. Ghana blir en slags grytlapp gjord av garn, garna, gana. Och intill hittar vi något som skulle kunna vara en bit tågräls som det färdas ett litet tåg på. Detta är Togo, Togo. Och så avslutar vi med en kycklingklubba som dock inte har något med Argentina att göra utan utgör landet Benin. En kycklingklubba har ju ett ben inuti, vilket gör det lätt att minnas att detta är Benin. Och det där var norra Afrikas länder. Titta gärna igenom videon en gång till om du behöver. Det finns också en bild som du kan hitta på sidan här under om du vill titta på hela kartan och kunna titta fram och tillbaka mellan en vanlig karta och den färdiglagda versionen. Sen kan du gå in på en annan länk här under och testa dig själv på de här länderna på Citerras hemsida. Och om du vill lära dig ännu mer om både världens geografi och andra minnesteniker så kan jag rekommendera min kurs som finns på kurs.jonasvanessen.se. Där jag lär ut allt jag kan om minnestekniker. Njut nu av den här första delen och gå sedan vidare till del nummer 2 där vi färdlägger centrala Afrikas länder.